Kapsevic sliter sig loss här på kanten. 3-mot-3-läge nu med bra fart för Husqvarna. Den passningen är fin och Berlås gör 1-0. Husqvarna tar ledningen. Jo då, visst finns det spetskvalitet även hos Husqvarna. På fjolåret att Husqvarnas mål kom just när det kom. Det var nämligen den där perioden efter paus. Första kvart efter paus där Sirius inte var lika bra som alla andra kvartar under matcherna under fjolåret. Nilsson och Bernholtz igen! Och det är 2-1 för Husqvarna! Om det förra målet var en relativt smal sak.